Om mina Super Mario skott eller om dina? Ja, så du kan börja med mina då. Dina skott de är det sjukaste jag sett. Alltså. Man kan säga så här att Afonso skjuter bra. Men han är inte i närheten av Super Mario. Nej, men det är, alltså, det är ju sådana skott som det finns ingen målat i världen som tar dem om det blir riktigt och riktigt ordentligt träff. Så att det är väl bara nöta så kanske man kan dra en sån i allsvenskan något då så kan de andra börja. Vad du säger om det? Plats. Ja, det heter väl Super Mario-skottet så att det står en klass för sig. Jag säger som Tobbe lite, gör ett Super Mario-skott så är det ju årets mål i allsvenskan i alla fall.